Hej du! Nu ska jag berätta hemligheten med sidnummer för dig. Så här är det, förstår du. Hela hemligheten med sidnummer handlar bara om att man använder någonting som heter avsnitt i Word. Genom att dela in sitt arbete i olika avsnitt så kan man göra olika inställningar för de avsnitten. Och till exempel så går det alldeles utmärkt att låta sin sidnumrering börja på sidan 4 eller 5. Eller 22. Eller precis där man har lust att låta sidnumren börja. Så jag tar och plockar fram min bästa kompis. Min bästa kompis är ju det bakvända P1. I det här fallet så är det så att första sidnumret ska synas här på sidan 4. För försättsbladet, abstraktsidan och innehållsförteckningen ska det inte stå några sidnummer på. Utan jag vill ha första sidnumret här på sidan 4. Och i så fall så måste sidan 4 vara ett nytt avsnitt. Och då gör jag så här att här har jag hittat att jag har en sidbrytning. Jag tar faktiskt och plockar bort den. Jag ställer mig precis framför sidbrytningen och så trycker jag delete för tangentbordet. Och sen så väljer jag sidlayout och brytningar. Och här kommer hela hemligheten. Brytning och här väljer jag avsnittsbrytning till nästa sida. Så. Hade jag inte haft mitt bakvända P intryckt så hade det fortfarande sett exakt likadant ut här. Men nu ser jag tydligt att här är avsnittsbrytning istället för vanlig sidbrytning. Och där fick jag ett radbyte som jag inte borde ha, så jag plockar bort det. Och nu så kan jag då gå in och skriva och lägga in sidnumren. Och lägger in sidnummer, det gör man på fliken infoga. Och här ser du att här finns det en knapp för sidnummer som man kan använda direkt. Men jag tycker faktiskt att det enklaste sättet att lägga in sidnummer är att gå via redigera sidfot. Så jag tar och väljer sidfot och redigera sidfot. En bra bit ner. Då kommer jag in i sidfoten. Och nu ser du här på sidan att här så står det sidfot avsnitt 1 och här står det sidfot avsnitt 2. Och här i sidfot avsnitt 2 så står det samma som föregående. Och det betyder att petar jag bara in ett sidnummer nu här så kommer det sidnumret att gälla för alla avsnitt. Och det ville jag ju inte. Jag vill bara att sidnumret ska vara från detta avsnittet och framåt. Så det jag gör, det är att jag här uppe tar bort länk till föregående. Då har jag talat om att sidfot avsnitt 2 ska vara helt på sitt eget lilla sätt. Och sen så tar jag här och väljer sidnummer och infoga sidnummer. Jag tror vi kan till och med välja den här nederst på sidan och till höger. Är det höger? Ja, det är höger. Så, och då hoppar det in en liten fyra här nere. Det kan nog inte du se, men jag ska ta och förstora strax så ser du det. Vi hoppar in en liten fyra här nere och går jag lite längre fram så har det hoppat in siffror. På alla sidor. Men om vi tar och plockar bort bakvända P1 så ser man lite tydligare. I avsnitt 1 där är det alldeles tomt i sidfoten. Här är tomt, tomt, tomt. Och i avsnitt 2 där börjar sidnumret. Då kan jag helt enkelt ta och stänga sidhuvudsidfot. Det gör jag genom att gå till fliken design och sidhuvudsidfot och klicka på stängknappen. Eller bara genom att dubbelklicka någonstans i texten, då stänger jag också sidfoten. Och nu har jag alltså ett väldigt prydligt arbete. Jag har en första sida, ett försättsblad, jag har en sida där jag strax ska skriva in mitt abstract. Och sen så har jag innehållsförteckning och sen så har jag ett sidnumrerat arbete. Och eftersom att jag har lagt in nya sidor så tar jag också och högerklickar min innehållsförteckning och väljer uppdatera fält. Uppdatera hela tabellen. Så att sidnumren blir rätt. För då hämtar den sidnumren från hela arbetet. Och just nu så stämmer precis allting.